en skrivare som är till för blinda och synskadade. Den skriver eller präglar punkter istället för att skriva svartskrift. Det har under många, många år funnits ett behov av en skrivare som är snabbare, tystare och har ett rimligt pris. Jag och Jens började hela projektet med att observera hur synskadade och blinda använder produkter idag. Vår största utmaning i det här projektet var att hitta en formgivning som förklarar produktens funktioner. Vi kallar ju det vårt formsätt för form för handen. Och med hjälp av den ledande formen då underlätta för de synskadade vilka delar som ska användas. Vi tog fram lermodeller, skummodeller, pappmodeller för att utvärdera form. En stor fördel i projektet är att jag och David har suttit här på företaget, vilket gjort att vi har haft ett väldigt tätt samarbete med hela personalen, och med det har resulterat i att vi har fått en väldigt bra produkt. Det unika med BrailleBox är att den använder ett vanligt papper, och det skapar ju helt annan tillgänglighet på punktskrift. Ange antal kopior. Jag räknar med att inom 3 år så har marknaden femdubblats. Genom en genomtänkt design och en enkel konstruktion så har vi skapat en produkt som revolutionerar marknaden, och dessutom till en fjärdedel av priset jämfört med våra konkurrenter.